i Basjö. Man är med hundföraren liksom. Det blir mer verkligt. Jag tycker att jag upplever en hel del fantastiska saker som jag vill dela med mig. Det kan vara roligt att dokumentera en del av det man upplever. För att kunna dela med sig hem. Som det blir lite skapligt så här ibland. Men det är ändå det är vår verklighet. Liksom. Det är inte rätt eller annat. Nelly!